I den höga åldern av nära 87 år avled i sitt hem igår utan föregående sjukdom. Britta, Anna, jag brukar läsa tidningen för farfar. Han har så dåliga ögon så han ser nästan ingenting. Vi läser om vilka som är döda och vilka som har fyllt 50 år. Och alla olyckshändelser och annonser och alltihop. Fredriksson, Sjöstuga Norra Vi. Den avlidna efterlämnar minnet av en människa med ett stilla och försynt sinnelag och en ömsint maka och moder. Och sörjes närmast av barn och barnbarn. Lönnbränna näste i Bohuslän. Var det någonstans, sa du? I Bohuslän. Ja, kom nu, pojkar! Kom!